Och nu kommer en liten stund med Snubbelbubbel som är trött på att alltid göra som mamma och pappa säger. Plocka som ballonger. Och både barn och vuxna retade dem. Och då bara grät de. Och nu har de beslutat sig för att hämnas. Och Dina har fått en trolldryck av fru Häxelin. Och tidigt på morgonen smyger de sig ut i skogen. Men vad har hänt deras pappa? Text-tv textar. Det sista avsnittet, det heter Storförstens miljoner. Och som vanligt så är programmet textat av text-tv. Trolldrycken är försvunnen. Men de har fått tag på en nyckel och släppt ut Silverfalken. Han kanske kan hjälpa dem att hitta trolldrycken. Och under tiden fortsätter jakten på strutsäggtjuven. TV2 har nu Rapport medan vi visar det fjärde avsnittet av Erik Linklaters Det blåser på månen. Och text-tv textar. Och Silverfalken. Och så påminner vi om att programmet textas av text-tv. Nytt heter Gyllene höst och är textat av text-tv. Nu börjar i TV2 Rapport och här i TV1 blir det alldeles strax mera barnprogram med den första delen av Det blåser på månen. Vi ska bara dessförinnan se hur resten av den här lördagskvällen ser ut här i TV1. 19.30 kommer Hike som idag ska handla om konstflygning och cykeltillverkning. Kan en man som har varit försvunnen i 5 år återvända utan att någon märker något och dessutom ägna sig åt utpressning? Ja, det är det problem som Simon och Simon har att lösa med början klockan 20. Jazzklassiker får vi lyssna till 10 minuter före Aktuellt och så Aktuellt och väder klockan 21. Sist ikväll 21.15 Lasse Holmqvist med Här är ditt liv.